salut les amis. Il est arrivé une chose qui n'était pas arrivée depuis la nuit des temps. Une femme s'est retenue de péter sur les genoux de son mari. Je répète, il était arrivé une chose qui n'était pas arrivée depuis la nuit des temps. Une femme s'est retenue de péter sur les genoux de son mari. Konstigt att ni skrattar inte. I Frankrike den skön skulle funka jättebra faktiskt. Så kanske jag är på fel plats. Men nu en fråga kommer. Kan ni gissa varifrån kommer jag då? Säkert ni tror att det är en retorisk fråga. Men nej, det står här varifrån kommer jag. Sverige, tror ni på mig? Tror du på mig? Vad heter du? Du tror på mig? Konstigt, jag skulle inte tro på mig faktiskt. För att min dialekt är lite konstigt. Nej. Nej, men i alla fall, jag är svensk faktiskt. Eller, jag är svensk. Jag är svenska föräldrar. Men de har aldrig pratat svenska med mig. De tänkte att det skulle bli roligt att inte prata svenska med mig faktiskt. Och det finns ändå värre. Jag var i Sverige varje år för att besöka familjen och sådär. Men alla familjen hade läst franska så de kunde prata franska och de ville bli bättre på franska. Så de pratade bara franska med mig. Vilken skit familjen! Ja, och det finns en annan grej som är jätteroligt. Kan du prova att gissa mitt namn? Nej, du vill inte prova? Okej. Kan du prova att gissa mitt namn? Du vet inte? Okej. Där man ger mitt artistnamn och det låter lite som jag. Det låter inte svenskt, men det är jättesvenskt för att jag heter Daniel Mats Niklas Bengtsson. Det finns inte mer svensk än den tror jag. Eller, och i Frankrike det var inte ett problem och det var inte farligt att heta Daniel Mats Niklas Bengtsson. Jag var bara lite tröttsam för att alla tänkte att jag kunde prata svenska. Så alla folk kom till mig och var jag såg den jättekonstiga ord på Ikea. Kan du översätta för mig? Jag var självklart att jag kan översätta, det betyder knulla din mamma jävel. Jag var jättetrött av den frågan och jag tror att jag var lite frustrerad att jag kunde inte översätta den på riktigt faktiskt. Så ja, och det finns en annan grej som är roligt med min dialekt. Människor aldrig förstår mig. Och ibland jag hjälper också inte människor att förstå mig. Det finns för exempel två ord som jag blandar ihop hela tiden på svenska. Det är runka och snarka. Det betyder inte samma sak heller. Det är jättekonstigt, eller hur? Och då ibland jag var på konstig situation. Till exempel en gång vi var på semester med kompisar. Och vi hade delat ett rum. Och jag kunde inte sova. Så jag sa till en kompis: snälla sluta att runka. Han bara, men jag runkar inte. Jag bara, jo det är 3 timmar du runkar nära min öron. Det var jättekonstigt. Men det var ändå konstigare när jag var i förskolan med min dotter. Hon hade precis börjat förskolan. Och lärare började att berätta om dag och sådär. Och hon berättade till mig att de skulle sova efter lunch. Och jag var, jag hoppas att andra barn får att sova för att min dotter runkar jättemycket. Och hon tittade mig och hon var, va? Runka? Hon var jättechock och jag förstod inte så jag fortsatte och jag var, ja du vet runka det är ganska vanligt. De kan inte få runka i förskolan. Det var jättekonstigt. Ja och det finns några grejer som är lite svårt för mig att förstå i alla fall när jag flyttade i Sverige för att jag växte upp i Frankrike. Till exempel en grej som jag förstod inte, det var första gången när jag bjöd kompisar hemma för en middag. Det finns en kompis som kom med en jättefint flaska vin. Och jag tänkte att han kom med den för mig för att jag var fransk och sådär. Så jag sa, tack för vin, det är jättesnäll. Och han var, det är inte för dig, det är för mig. Och jag var, va? Och jag tänkte att han skrattade så jag började att öppna flaska och jag ville ta ett glas. Och han bara, nej jag ser att det är för mig.
Och det var hans flaska, jag visste inte att i Sverige ni kommer med flaska. Egen flaska. Och när han gick, det var bara ett glas kvar, så jag tänkte kanske han ska ge mig ett glas. Och nej, den jäveln gick med flaska. Det var jättekonstigt. Och en annan sak, jag är svensk men jag pratade inte svenska när jag kom i Sverige. Så jag provade SFI för att lära svenska, som betyder svenska för invandrare, men jag tänkte att det betyder mer svenska för idioter. Så efter 3 veckor jag slutade. Jag måste hitta en ny väg för att prova att lära svenska, så jag provade att gå på bar sådär. Problemet är att jag glömde att vi var i Sverige. Så det funkade inte. Hela tiden när jag provade att prata med folk, de svarade inte. En gång de ringde nästan polisen och sa att det finns en fransk kille som vill prata med oss. Det var jättekonstigt. Då jag provade att hitta en ny jobb som var mer socialt och jag provade att bli hemtjänst. Jag vet inte om ni vet vad det är hemtjänst. Hemtjänst? Ja. Och det var första gången för mig och det var några grejer som var lite konstigt. Första gången när jag måste duscha en man, det var jättesvårt för mig och i början allt var bra, jag duschade honom, allt var okej. Och sen han tittade mig och han sa, jag tror att du har glömt någonting. Jag var, nej, jag tror inte. Han var, jo. Och jag var, jag vet att din fru väntar i vardagsrum, men mellan dig och mig ska du göra någonting ikväll. Han var, nej, men jag vill att det blir rent ändå. Så det är så där att jag var så där, jag provade att tvätta honom. Och jag kände mig lite konstigt, så jag provade bara en sak att, jag hittade bara en sak att säga. Jag sa, det är kallt idag, eller hur? Och jag tror att jag har kanske 1 minut kvar, eller? Så 3 minuter kvar. Okej. Så jag vill improvisera lite. Idag det är en speciell dag för att det är min mamma födelsedag. Och jag vill prova att ringa henne och säga grattis födelsedag till henne. Vad tänker ni? Okej. Om ni är okej, vi ska köra då. Jag hoppas att hon ska svara. Och ni ska se att jag ljuger inte och hon är svensk faktiskt. Hallå? Hej? Mår du bra ikväll? Jag mår bra. Idag jag vill att vi pratar svenska. Och jag ska inte tacka dig för min jättedåliga dialekt. Eller hur? Okej. Men jag tror att det är en speciell dag för dig idag. Det är din födelsedag. Du ska fylla 50 år, eller? Nej, jag är för snäll med dig. Du ska bli 78, eller hur? Du är jättegammal faktiskt. Och nu jag ville bara... Kan ni hjälpa mig? Alla tillsammans. 1, 2, 3. Hörde du, eller? Alla säger gratis för det. Det finns 300 personer som har sagt gratis för det till dig. Jag ringer dig efter. Tack så mycket. Jag älskar dig. Hej hej. Jag ville bara tacka igen. Det är allt för mig och jag heter Damani. Tack så mycket.